Om jag klickar på en nyhetsgrupp som jag har gjort här så får jag upp alla de inlägg som finns i den gruppen. Alla aktuella inlägg finns här på högerkanten. Och vill jag öppna artikeln så är det bara att klicka på den. Här får jag öppna fönstret lite mer. Här ser man också vilka grupper som den här är postad till i övrigt, om det finns flera. Det finns också någonting som är ganska bra här, att jag kan se vilka inlägg som jag har läst. Här ser ni någonting som kallas för tråd, en gemensam rubrik med ett antal svar på. Klickar jag på den, då kan jag läsa den och se om den är intressant eller inte. Är den inte intressant så kan jag välja att mark thread red, alltså att markera att det här har jag läst alla inlägg i. Då försvinner den här gröna diamanten på alla. Och jag rekommenderar att ni tittar på den här nyhetsläsarfunktionen i Netscape för att se om det kanske räcker med den.